Hallå allihop! Tjena. Idag så ska vi visa en väldigt enkel hoppövning som passar alla, verkligen. Mm. En av våra favoritövning i hoppning, för att den är lätt att plocka fram och den går att variera i all oändlighet, eller ja, man ska säga. Ja, det är liksom en banhoppningsbana där man får öva på lite relaterade avstånd och man får bra flyt i den också, tycker vi. Precis, och den här övningen kallas för huset, som ni kanske har hört talas om, för här ser ni den bakom oss. Och anledningen till att det kallas för huset är för att om man kollar på övningen uppifrån så ser det ut som ett hus med, här är väggarna, här är taket och där är skorstenen. Ja. Så då har man ju relaterat avstånd här på långsidan och även relaterat avstånd mellan oxrarna här, oxrarna till på böjt spår till räcke och ett fristående hinder här. Så det är en evighetsbana man kan hoppa hur länge som helst och rida precis vilka vägar man vill egentligen. Och vilken svårighetsgrad man vill också egentligen. Precis, man behöver ju inte liksom rida till exempel relaterat avstånd mellan oxen och räcket om man vill, utan det räcker att man bara kommer på oxen och fortsätter runt så, till exempel. Mm. Så det är vårt tips idag. Och de relaterade avstånden anpassar dem till era hästar så att det stämmer bra. Det går inte att säga exakt att här emellan ska du ha de metrarna, utan det får ni välja själva helt enkelt. Precis. Men så här ser den ut nu och nu ska Anna och Boppen visa hur vi rider huset. Ja. Då ska vi ta och hoppa lite bana, tänkte vi. Och jag och Emma tänkte att vi börjar med en simplare bana. Så då kommer jag börja på långsidan här borta. Hoppa neråt stallet. Komma på den rosa silvriga oxen. Runt hela vägen. Komma på den silverrosa oxen. Och sen så avslutar jag på skorstenen, alltså det enkla hindret på långsidan där. Japp. Så vi kör fem hinder. Och det är ju fint. Och nu ska Anna rida samma bana, fast istället för att bara hoppa över oxrarna och fortsätta ut mot väggen så rider hon på båge till räcket där och från oxen till räcket där. Så nu ska vi se om hon klarar det lika bra som förra banan. Och det gjorde hon ju kanonbra. Så där då har Anna och Boppen visat klart hur de kan hoppa huset. Och jag tänkte bara tillägga nu att som ni ser våra oxrar här, vi har bara tre bommar på dem så de är inte parallella oxrar. Så det är därför som vi bara har ridit på båge. Så här. Men om man vill rida båge från räcke till oxer också så är det ju bara att man gör dem till parallella oxrar om man känner för det. Men vi tyckte att det var lite onödigt för vår del idag. Men om man gör det så har man ju större möjlighet att hoppa ännu längre och mer varierande bana. Men det var så här vi hoppade idag. Hoppas att ni har uppskattat den här filmen med en toppenbra övning för verkligen alla ekipage. Såväl unghästar som precis börjat hoppa till jätterutinerade hästar. Den passar på alla helt enkelt. Så det är helt klart en rekommendation från vår sida. Ha det så bra så hörs vi snart igen. Hej då!